hearties, yo ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Bring up me hearties, yo ho. Yo ho, yo. Jag fick inte för när jag kvar så jag körde nog snäck kvar. Ja. Så jag hela stack upp pengar. Tajta. Lisa med svär. Det är spärr chat här. Tid. Yay! Jag följer med riktiga nu. Okej. Ja, så det lyser, eller Essy just tutlös så. If you know what I mean. Kan jag se det Esbern? Take no. What? Nej! Nej! No! How dare you? Okay, again. Gera farmen startar. Ger Myra till kursen ner. Gera champ störst så vi kommer få tämja gör. Ja, kör. Oh, yeah. Okay. What? Gera farmen störst. We got your yeah. Jag har inte mål. Oh shit. Några seeds. Vi tar nog 12 men så kör det i kisten. Och i lomman då. Harvestin där så färgäster. Ja. Harvest. Jag failed by miserable. Kunstiga äpplen som föringar gera. Ja, det är glatt där. It no work. Jag ska för vatten. Esta, men... Esta äpplen. Ja. Äpple, älting, go. Ja, alltså shit. Älting. Slätta, ja! Det är så perfekt. Oh yeah. Det är bäst. Lätt. Ah, yeah. Kom on nu mat, du måste sova. Nej, på alla boll. Vi får bruka och enchanted. Bop. We have to survive the night. Wow. Kan vi slina? Nu spider dropped it. Ha? Kat? Spider eye. Jag tror press på det utgången. Nej, jag vill spider. Okej. Jag råkade med att bruka det på slagshot. Hej, ett koppar. Ett kapper. Det är det. Ja, hej, nu fick jag det. Spider. Wow, nej quick creepers. Jag får ut vatten och börjar små dem så det kör lätt till mig. Shit. Det är grövan så Ja, flying German. Oj, tack på sjön så prylar. Oh yeah, nýggja förresten. Nýggja. Yeah. If you didn't notice. Nej! Vet inte när jag vill kind of fixa dollen då några. Ett håll här ju. Ja. Aj. Caramba. Här är great koppar. Ska få komma. En grocery. Tvåish. Vad kan du show on Esbern? Jag ser det i tickle. Hallå. Se du vet är Ja, ser jag till det gusar. Till jag där lägger gusar och är. You bastard. Oj. Mother bastard. Så chill, boy skier slår mig. Eller bara ett litet stå med. Jag äntligen talar med det. Diamantsör ströp där 3 månader. Sen för 2 månader. Hej, en Enderman. Okej. I mitteltröjan ner. Det är inte jag är snällt. Ja. Gå ut, man kan klippa gräset vid en sax och så fär man. Ja, det gör jag också. Creeper. Right. Ja, bjärgar där så.
Cardi! Enderman ut efter. Han sätter där freaking ambushers. Han kör åt Här för. är han. Hej där, det är det räcker. Ja, du kan räcka Enderman vid på. Kan man inte? Nej. Ska jag... Oh. Ja, nu är det mer nu. Här. Teamwork. Come on! Här, kör vi mot mig. Oj. Scroll out. Whoa, bro! There we go. Now where are you, Evie? I'm pitched down, son. Oh no. With golden sword you should leave. With Elliot, that? So much for that enchantment. Yep. Not Elliot nu, det var jag snabbt. Ja, att jag får mig en diamant pickaxe och enchanta henne. Det här är ena. Enchanta henne. No. Det är det. Oh ja. Jag har långt 5 level left. 4 level. Det var true. Ja, hej Enderman. Vad är det? No! Where that Enderman be? Hej! Enderman upp i träden! Hej Enderman! Skjut. Förstår jag ens väck. What? Vad var ju inte? Jag lovar bara det, du skrek. Jag kan inte Yeah. Blame it on yourself. Jag har mist 8 liv. Creeper. Go! Creeper! En creeper lay bara skeleton. Wow. There's nothing I could do. There was nothing I could do. Hey, man. Alltså, jag hackar alla löje. Kan du gå det ifrån? Så, nice. Allt det. Levi, jag vet inte om jag kommer alltid skylta till det efter. Ja, varsågod. I don't even care anymore. Oh. Bring it, creepers. Come on, the skeleton tjej liksom shit det där. No! Spider eye. Okej. Så vi får börja så att Creeper, Hä? Creeper break gröven nu. Nå. Mitt av gröven. Okej. Fytlarna vid sandet. Här då blätche. Nej, inte så bra. Nå. Så jag tycker gröven. Jo, vet jag. Börja med porcha. Nej, börja det. Wait a minute. Ska jag pilla här efter? Jag kan flyga in med sin jag skram. Här är inte jag vid gröven nu. Kundgröva? Ja, ett laxlopp. Ska vi bara dippa du. Why did you explode so far away, Mr. Creeper? Yay, low fame. Level Shay. You're overpowered, yay. Jag är slow tjej. Sucker. I'll be like that. Come on. Esbern. Vi kommer inte sova, vi tar chattehus. Oh yeah. Come on. Come on.
Så finner jag finns jag låg 8 enchantment av mina pickaxe. Shit, första bra. Det är bara kratigt alla Jag ställen. följer grejer. Okej. Ja, men is för sova eller lunch. Ja. Your beauty sleep. Kan man sova där? Ja. Let's go sleep. Så nej, vi svävar. Yes! Eller det räcker. Brukar det. Hej, jag heter Cowboy. Så tydligen samla där. Samla. Experience orbs. Aj, I ain't got time for this shit. Och permission experience orbs. Ja, ska man sträpa där för att du har kunnat det? Jag vet inte. Skott mig för. Level 8, efficiency 8. Ja, jo, man är så dräpa det allt. Pickaxe, why you only level 8 enchantment? Du kan ju äta det. Ja, men alltså jag brukade 8 level och fick level 8 enchantment. Måste Jag har långt enchantarna, ja. Man vet alltid vad man säger. ja. Alltså är en kemisk slö. Jo. Inte värst allt som klädd för. Så man kan gå där vi har en urge av alla det. Det är alltid. Man säger för att gera det. Cat. Farm. What the hell is this? Det är så svart block här. Hej, kan det inte? Ja, jag kommer bruka bone meal bara för att speed up the process. Ja, massa, det kommer över. Vi gör Esbern, bone meal och 2 Harrvestin. Jag går ett plantliga bara. Coming through. Round. Touching it there from the stuff here. Hur du mer bone meal? Jag har bone nu, vad jag tagit på mig. Kan jag bara få bone så? Ja. Just. Hur kan spawn meals hör till the nýggja? That. Alchemy and stuff. Jag vet inte. Jag känner några potions. Jag vill inte känna det. Det ska jag från där till show allt. Ja, men det är akkurat det är alltid spel och bygga. Bond. Jag vet inte, men vi tar nog till just nu. Okej. Let's go. Vänta bort. Kan jag få några såna här wheat? Ja. Ta den nu vatten ner. För att för Jory rätt ända den. Ja. Om gas skulle sätta för oss att köra oss. Fett. Och där, greed. Pink. Ja. Yeah, right. Of course you do. You're the captain. Yes. Okej, jag såna grusar nu som håller någon igen. Jag hoppas att träffa det. Nej, men här skulle dock bli väck nu. Yes.
Hur är inte Jordan nu? Jävla hön gärna i Ja, nästan hundar och fjärar. Ja. Kan jag då vill att ta sig stäja på det NPC Village i vattnet att de mushroom. Jag vet det ska vara störst plats. Jag alltid bara här vandrar in. Borde man inte färra över mot Bolgason, eller? Project X. Ja, här ska man också länk. Det här är vi inte let it say you. Kanske. Inte nu. Hej, utkom. Where you at? By the copper. Esbern. Spider eye. Ja, tar in ju Gartner. Go away, Gartner. I don't like you. You're fired. Vi får att eftersom vi inte har bruk för en sån mushroom farm att longer så får jag konvertera det till breeding. Ja. Breeding boost, eller boost. Jag känner lite hål när jag gör det till näkna skum. Jag börjar nu och här nöjer sig en gera runt om så att jag har det på nivå. Eller sånt.